1-0. Ja, mycket light. Och du också. Lite igen flera gånger. Och en till då. Båda med? Jajamän. Sätt igång. Nej. Väldigt light. Ja. 1-1. Ska jag ta den sista? Jajamän. Sätt igång. Han är beredd. Jag borde ha känt det. Ja, nej, men alltså, jag backar ut samtidigt. Okej. Vill ni pausa eller? Ja, den var fin. Den tar vi. Ja, men det är bara jag som har skjutit. Nej, far dig. Arbeta med backlen. Varför då?
Ja, ni kan köra en till. Eller hur känns det, Roger? Nej.